God morgon, god morgon, god morgon. Det var så... Åh gud, nej, vad hände nu? Ja, det var så hemskt att jag skulle... Åh nej, jag trodde det var en hare, men det var bara en snöbit. Ja, som jag sa igår så har det börjat bli plus och så igen. Så att som vi kan se, alltså det är typ ingen snö kvar ut. Och det ska vara typ 8-9 plus idag. Alltså kan det inte vara så här ända fram till våren? 8-9 plus. Ja, det har gjort mig väldigt lycklig i själen i alla fall. Men nej, för det ska inte alltid vara som man vill, tyvärr. Det värsta som finns nu är typ att man typ kommer hitta typ gammalt hundbajs som typ legat under snön och typ råkar trampa på den. Så man bara, det kommer inte vara nice. Men förhoppningsvis kommer inte trampa på något hundbajs. But you never know, you never know. Nej, men det var så hemskt. Alltså jag råkade somna. Så jag somnade. Alltså om jag kommer sent. Då är det oftast att jag inte orkar ta mig sängen. Men idag var det inte så. Alltså jag råkade somna en halvtimme. Först var klockan så här 7:15. Det är från ingenstans för klockan 7:30. Man bara, vänta, vad händer? Vart är jag? Och sen man bara, hopp. Så nu man bara pallar sig iväg. Och där ligger en boll. Och det bara pallar sig iväg till skolan och bara... Ja. Lär och märka sig i dagen. Det enda som skiljer sig är att jag har bytt bort det här passet för en annan behövde byta pass. Så att det här är första gången på väldigt länge inte jag jobbar på en torsdag. Så att... Vi ska få hänga med på lite shopping. Jag ska inte shoppa så mycket. Jag ska shoppa lite typ sådär ansiktsprodukter som har tagit slut. Men ja, du får följa med ändå. Så då har vi slutat. Och jag valde inte att ha någon matte. Eftersom att jag trodde prova nästa vecka. Men provet var den här veckan. Och jag bara, nej Fredrik, du är inte klar och redo och godkänd för detta. Så att jag bara nej. Så vi ska gå hem och plugga sen istället. Men först gå upp till stan och köpa lite grejer. Eftersom att det är lön. Jag ska dock inte shoppa loss. Men jag ska köpa lite grejer så att det blir nice. Så jag ska köpa lite hudvårdsprodukter, lite sminkportagen och sånt, för sånt, alltså sånt behöver köpas. Men det ser som att jag inte var redo för provet så kände jag att ja, men jag får sluta nu. För att jag kan inte ha provet för att jag ligger så mycket efter planeringen som jag ska göra så att inget nice. Dock så är det så att en gammal taff jag höll på med, råkade jag se på Grindr och man bara 98 meter bort och man bara så att det är lite såhär, inte lika nice, men vad gör det om 100 år? Nu ska jag fall gå och kolla på stan och bara njuta av livet. Dock så bygger de om här, så att frågan är hur kan man gå? Så här tror jag man kan gå, jag inte riktigt, men för med i alla fall när jag ska hoppa lite skönhet och sånt. Så, alltså står det att det inte blir någonting filmat inne i butikerna, men ja okej, jag var ensam på Kik så där kom ingen fram, men när jag är inne på Yves Rocher, där ser man Yves Rocher, jag ser alltså Yves Rocher. Ja, där var de, alltså de bara bam, hej! Och bara, Nej men på Kix i alla fall, det var så kul där. Det var någon tydlig tant som hade kommit dit och bara, hej, jag vill ha det här läppstiftet från, jag minns inte vilket märke det var. Men det var så här märke. Och jag såg hur kul att det var, hon var så bekymrad. Det gick inte bra. Det där läppstiftet hade tydligt att säga typ så här 8 år sedan. För hon sa det. Hon bara, alltså jag har jobbat här i 20 år. I den här butiken. Men det är första gången någon går in och frågar efter det. För den slutade säga för typ 8 år sedan. Och man bara, ja då är det ett gammalt märke. Och en gammal modell, så hon bara frustrerad. Och så satt vi och snackade om det, för jag var ju hennes kassa. Och tanten som skulle ha det läppstiftet slog in fel kod och allt möjligt. Så jag tyckte det var jättekul. Man bara, går det bra för dig? Nej. Så det tyckte jag var jättekul. Men nu är jag på väg hem. Behöver så sker. Sen kom jag på nu, jaha, jag bara, jag köpte ingen ögonkräm. Sen googlade jag bara att de har tydligen lite ögonkräm. Så att, jaja. I have a big bag full of big fast stuff. Och ni ska få en lite sån här när vi kommer hem. Jag tyckte ändå det var så kul när man såg hur frustrerad hon på Kicks var på den där tanten. Och jag bara såg på henne, typ hon bara ville typ bara skrika på henne. Men hon gjorde inte det för att hålla sin professionella sida uppe. Men hon såg verkligen på henne, alltså, jag gillar henne, jag brukar handla av henne. Så jag tror typ att hon känner igen mig, vilket är lite kul. Hon borde ge mig lite extra plats för det, men nej, det gör hon inte. Jag är bara en i mängden säkert, men är man en man som kommer in och köper smink väldigt ofta för mycket pengar så blir det lite annorlunda, så att ja, på väg hem i alla fall. Och som sagt, det blir ju ingenting filmat eftersom jag aldrig var hemma på Yves Rocher och på Kicks glömde jag bort det, men ni får ta som det är. Ibland blir det inte bara som man har tänkt och vi gör det om 100 år. Nu ska vi hem och njuta av livet och duscha. Jag berättade om för samma dag som jag bara, Moa var här, alltså var i, inte onsdags, inte går, utan i tisdags. Och då fick jag, då sa ju mamma, ska inte du gå på det här? Och så var den här lappen, den här församlingen, lalalala.
Och så ringde ett nummer just nyss. Och jag bara, nej, vem är det här? Vem är det som ringer mig? Och jag bara, nej, jag orkar inte. Men jag svarade. Jag tänkte, Fredrik, du måste ju faktiskt ta tag i din så här prata i telefon, socialfobi-ish. Så jag tog tag i det, jag svarade. Och då, alltså jag trodde först att det var 8 år gammal, att han som svarade bara, hallå? Och jag bara, nej, det här måste jag ringa fel, jag vet inte vad. Men det var tydligen de som bara, men du kom inte. Jag bara, fick du ingen kallelse? Jag bara, nej, borttappade med posten. Så ja, och sen nu vet jag, alltså jag kan få betalt. Alltså jag kan ta ledigt från jobbet om det är jobb, och så får jag betalt för att gå dit istället. Alltså hörni, jag kan få betalt för att gå på möte. Alltså det här var lite så här, varför hade inte någon sagt det innan? Då kunde jag typ skippat och jobbat på lördag och fått betalt för att bara sitta och chilla. Det hade ingen sagt, så att ja, men det var jättetrevligt. Hon bara, men det var så trevligt att höra din röst. Lalalala. Man bara, detsamma, I think, kanske. Så, då har vi kommit fram till Mini Howlen 90-vloggen. Nej, och så har vi min påse här. Och alltså, jag fattar inte riktigt. Dock så tror jag typ att jag blir lur på pengar. Men alltså, jag fattar ingenting. Alltså, jag... Jo... Vänta, nej, jag vet inte. Kvittarna behöver vi inte bry oss om. Vi kan börja där jag vill köpa på Kicks. Jag behöver en sån här intense makeup remover för typ mascara och sånt, eftersom att min var slut. Och jag vet inte riktigt om den här är bra, men den är från Clarins. Och jag har hört att Clarins ska vara bra, så att man ska vara skakande bara. Om man gillar skak så det kommer ut lite. Nej, så den här ska man ta sen, för att jag behöver en så att nice. Sen så är det här det jag spårade, eftersom att jag använder från Yves Rocher. Jag säger Rocher, men det kanske bara för att det är lite svensk av mig. Så här är deras fuktkräm, så att man håller sig fuktig och fin dag. Sen så ska jag testa den här. Vad ska vi se, vad fan var det jag köpte nu? En Intense Hydrating Mask. Så det är så här återfuktande mask som bara intenser, men hydrating, vilket kan behöva. Skrubb, för att man kan aldrig pila för mycket här i livet. No. Ansiktsvården nummer 1. Och här kommer det bästa av allt. Inte det sista, men alltså, de har skaffat fucking gigantiska vatten. Ansiktsvatten, eller vad man ska säga. Eller som man ska säga... Hydrating Micellar Water 2-in-1 and Hydra Gel Refreshing Cleansing Gel. Så att det är lite så här, lite sånt vatten och lite gel som man kan tvätta ansiktet av. Den här är fett stor. De bara, sen kostar 20 kronor mer och du fick 3 gånger så mycket. Jag bara, jag tar på direkten. Och sen så har vi ett serum. Jag bara glömde vart det hette. Det var på sig slut. Men det var så här, det var ju så här, köp 3, får betala för 2, men jag köpte ju 6. Borde inte jag betalat för 4 då? Men det kanske bara ska få en sak gratis, alltså jag vet inte. Eller var jag som är förvirrad? Antagligen så har jag blivit lurad på pengar, eller så var det bara att jag får en gratis. I don't really know, men ja. Yeah. Jag kanske har glömt att säga det, men det är ju faktiskt glad landningsdag! Eller har jag sagt glad landningsdag redan? Man kan aldrig säga glad landningsdag för ofta, för att okej, det händer ju faktiskt varje månad, men ändå. Varför klaga på att lönen kommer när man kan njuta här av livet och bara... Nej, så att ja, glad landningsdag, hoppas om ni får lön. Annars blir glad CSN snart också, så att det kommer pengar till alla. Bidrag, pensioner tror jag redan har kommit. Men ja, pengarna kommer till ni som ska ha era pengar. Just nu så håller jag på att fixa så att min vlogg som ska upp idag håller på att fixas med. Och nu håller jag på att vlogga med min gorillapad. Jag vet inte om ni tycker om det mer. Jag kan skaka mindre, för jag upptäckte ibland när jag går och bara... För att jag har inte koll. Men jag skulle bara säga en sak till er. Alltså jag har ju en enkät just nu, så jag är jättelycklig. Alltså jag har 178 svar. Jag trodde aldrig jag skulle komma upp till 178. Alltså jag vet ju typ alla andra gånger man har gjort enkäter så här i skolan. Då har man typ fått... kanske typ ish... max 20 svar. Men jag har fått 78 med vissa så här spår, att jag är så här övrigt på många. Bara, varför dricker ni alkohol?
Och jag hade ju inte en punkt, jag dricker inte. Så det är väldigt många övningar som är alla möjliga olika varianter av jag dricker inte. Men det finns de här som är skönt att vara berusad. Va? Vad står det där? Aha, ja, jag dricker för att bli smal. Man bara, men det, alltså alkohol innehåller jävligt mycket kalorier. Ska du veta, det är jättemånga som blir fet av alkohol. Så det tyckte jag var lite kul. Drick, nej. All of the above. Man bara, ja, det är bra att du dricker. Eller, inte bra. Den här, för att få kuk. Alltså mer att du för blyg annars, eller va? Alltså jag vill egentligen, alltså, jag vill veta vem det är. Det här är anonymt. Men alltså jag vill ändå veta vem det är som för att få kuk. Ja, ett sällskap. Och det, nej, men den här, alltså den här blir jag lite rädd för. Det är någon som har tryckt på varför dricker du? Då har någon allvarligt tryckt i eller skrivit som alternativ för att bli aggressiv. Man bara, men det vill man väl inte åt? April 2015, när jag gillar uppriktig. Ja, men alltså jag tycker den här, den har svarat en punkt. Alltså, varför? Alltså jag har läst psykologi i 2 år. Jag har läst filosofi. Jag förstår inte vad din punkt betyder, hörru du. Nej, så det här tyckte jag var lite kul. Men i alla fall, jag har fått 180 svar. Alltså det här är ju mycket mer än vad jag trodde någonsin. Men det är ändå nice. Så att, ja, jag ska inte klaga. Nu ska vi duscha, tror jag i alla fall. Eller... vi gör så här. Klockan är 7:15. Vi säger, vi hörs och syns imorgon. Puss och kram.